Välkomna till ett helt nytt avsnitt och en ny säsong dessutom av Västerbyn Hockeyfönster. I det här avsnittet så kommer det att handla om följande. Niklas Bäckström nådde 1000 poäng i NHL natten till torsdagen. Kampen kring kvalsträcket blir allt hårdare och bottenlagens vinster under torsdagen har ytterligare lagt på en krydda extra till det. Carolina Hurricanes besegrade Colorado Avalanche efter en målsnål historia. Sen så ska vi prata om Pittsburgh Penguins och även Auston Matthews. Välkomna till en helt ny säsong och ett helt nytt avsnitt av detta program Västerbyn Hockeyfönster. Niklas Bäckström gjorde sin 1000 poäng under natten till torsdagen, svensk tid. Han blir därmed den sjätte svensken att lyckas med den bedriften. Trots att Bäcki slog till med 2 assist för Washington i bortamötet med Edmonton Oilers så förlorade Caps på efter övertid. Matchhjälte blev, som bekant, Connor McDavid. Matchen slutade 4-3 efter overtime till Oilers. Malmö kör över Linköping totalt. Matchen slutade hela 7-0 till hemmalaget och Malmö knappar in på både Linköping och Brynäs i och med vinsten. Och på tal om kvalsträcket så kan vi berätta att även Djurgården och Timrå vann sina matcher. För kampen kring kvalsträcket blir allt mer dramatisk och varje match som spelas är väldigt betydelsefull. Brynäs, Linköping, Malmö, Timrå och Djurgården är inblandade. Brynäs och Linköping gick bet men de övriga bottenlagen vann. Och det gör att målskillnaden kan få en avgörande faktor i det hela till slut. Och varje poäng som är kvar att spela om är väldigt viktig för alla lagen. San Jose Sharks vann derbyt mot LA Kings. Matchen slutade 4-3 efter overtime. Thomas Hurdle blev matchvinnare och det gör att Sharks tar upp kampen om slutspelsplatserna igen. Jonathan Dahlén stod dessutom för en assist i matchen. Carolina Hurricanes vann toppmötet mot Colorado Avalanche. Tack vare 2 sena mål i den tredje perioden så vann Hurricanes. Och i övrigt så var det ganska jämnt statistiskt sett. Hurricanes vann skotten med 37-36 och det märktes att det var 2 topplag som möttes. Båda lagen har en bra chans att gå långt i det kommande slutspelet. Slutresultatet skrevs till 2-0 till Canes. Arizona Coyotes skrällvann borta mot Toronto trots att William Nylander gjorde 4-4 i mitten av tredje. Det räckte dock bara till en poäng för Maple Leafs, för Jacob Chychrun blev matchhjälte med sitt 5-4-mål i overtime. För Maple Leafs så fick målvakten Erik Källgren göra debut då Peter Mrazek blivit utbytt efter Arizonas 4-1-mål. Det innebär att Montreal Canadiens fortfarande ligger sist i serien. Efter att även Seattle Kraken tog poäng. Djurgården borta slog Leksand. Vinsten Djurgården tog var mycket, mycket viktig. Efter en händelsefattig första period så blev det 5 mål i den andra perioden. Och i tredje perioden så var det endast Erik Jelena som hittade målet. Slutresultatet skrevs till 2-4 för Djurgården och Leksand tappade viktiga poäng i kampen om topp 6. Nu är det mindre än 2 veckor kvar av grundserien. Det börjar närma sig slutspel på allvar och den jämna serien har inte varit så jämn på väldigt länge. Vi kommer fortsätta följa vad som händer i matcherna och de kommande 2 veckorna innan det står helt klart vilka lag som får kvala, vilka som går direkt till slutspel och vilket av de här 5 lagen som är indragna i kvalsträckskampen som går till åttondelsfinal. Nu så ska vi däremot kolla på ett inslag om Pittsburgh Penguins. Så det kikar vi på nu. Pittsburgh Penguins bildades 1967 i Pennsylvania och har varit med i NHL sedan säsongen 67-68. Lagkaptenen heter sedan den 31 maj 2007 Sidney Crosby. Han spelar med nummer 87. Penguins har vunnit Stanley Cup 5 gånger. 1991, 1992, 2009, 2016 och 2017. Pens var även i final 2008 men förlorade med 4-2 i matcher mot Detroit Red Wings. 2009 så tog Pittsburgh revansch på Red Wings och vann finalserien med 4-3 i matcher.
Sidney Crosby blev då den yngsta lagkaptenen i modern tid att lyfta Stanley Cup-bucklan. Pens har gått i slutspel varje säsong sedan säsongen 2006-2007. 2020, under det pandemianpassade slutspelet, så åkte Pittsburgh ut redan i playoffspelet till åttondelsfinalen mot Montreal Canadiens med 4-1 i matcher. Efter flera ganska dåliga säsonger så slutade Penguins sist i hela ligan säsongen 1983-84. På den tiden blev man då garanterad första valet i den kommande draften. Pittsburgh, som riskerade att flyttas från Pennsylvania, valde Mario Lemieux som etta totalt. Ett val som med största sannolikhet räddade kvar Penguins i Pittsburgh. Lemieux blev och är lagets största profil någonsin. Han har dels poängrekordet och Mario räddade dessutom föreningen i slutet av 90-talet då Pens återigen riskerade att flyttas. Lemieux nummer 66 är pensionerat av Pens. Först 1997 när Mario tvingades avsluta karriären tillfälligt. Men vid jul år 2000 så kom han tillbaka och då tog man ner nummer 66 och pensionerade om det först när Lemieux slutade för gott 2006. Lemieux är dessutom delägare i föreningen. Förutom Mario Lemieux 1984 så har Penguins draftat bland annat Jaromir Jagr som nummer 5 1990. Han är den spelare som gjort näst flest poäng i NHL någonsin. Endast Wayne Gretzky har gjort fler. Penguins valde Marc-Andre Fleury etta totalt 2003, tack vare en trade med Florida Panthers. 2004 så valde Pittsburgh Evgeni Malkin som nummer 2 totalt. 2005, efter lockout-säsongen 2004-2005, så ingick alla lag i draftlotteriet. Vinnaren skulle få välja Sidney Crosby. Efter många misstankar om ett riggat draftlotteri så vann Pittsburgh Penguins första valet. Och därmed också Sidney Crosby. Före bland annat Anaheim Ducks och Carolina Hurricanes. Senare samma draft så valde Pens Chris Letang som nummer 62 totalt. Och 2006 så vann Pittsburgh andra valet och tingade Jordan Staal med det. Pittsburgh spelar sina matcher i PPG Paints Arena sedan 2010. Innan dess så spelade Pens i Civic Center, The Igloo, sedan starten 1967. Säsongen 2021-2022 så ligger Pittsburgh bra till i jakten på slutspel. Det var det inslaget om Pens från Pennsylvania. Men nu så ska vi kika in ett inslag om Auston Matthews. Så vi visar det här och nu. Auston Taylor Matthews föddes den 17 september 1997 i San Ramon som ligger i Kalifornien. Men hans familj flyttade till Scottsdale i Arizona när Matthews var 6 månader gammal. Auston spelar som första center i Toronto Maple Leafs. Matthews har släkt ifrån Mexiko, så när Auston började spela hockey så visste hans föräldrar ingenting om sporten. Matthews var inte superintresserad av hockey till en början, men han önskade att få börja spela efter sin femårsdag. Den 16 januari 2006 så var den 8-årige Auston på plats i Gila River Arena för att se Arizona Coyotes möta Washington Capitals. I den matchen så gjorde Alex Ovechkin ett av de mest spektakulära målen någonsin. Det bidrog till att Matthews började satsa på hockeyn. Matthews var 2 dagar för ung för att bli draftad i NHL Entry Draft 2015. Så under säsongen 15-16 spelade Auston för CSC Lions i Schweiz. Där stod han för 46 poäng på 36 matcher, fördelat på 23 mål och 23 assist. 2016 så fick Matthews till sist bli draftad. Toronto, som hade första valet, tingade honom som etta totalt. Före bland annat Patrick Laine och Pierre-Luc Dubois. Matthews debuterade i NHL den 12 oktober 2016 och han gjorde det med dunder och brak. Auston blev den första spelaren i modern tid att göra 4 mål i en NHL-debut. Auston blev den första spelaren i modern tid att göra 4 mål i sin NHL-debut. Matthews tilldelades Calder-trofén som årets nykomling efter säsongen 16-17, helt välförtjänt. Auston Matthews spelar med nummer 34 och är assisterande kapten i Toronto Maple Leafs
tillsammans med Morgan Riley och Mitch Marner bakom John Tavares. 2021 vann Austin Maurice Rocket-trofén för flest gjorda mål i grundserien, 41 stycken. Matthews har hittills spelat 388 matcher i NHL och han har stått för 242 mål och 184 assist, med en total på 426 poäng. I slutspelet så har Austin spelat in 24 poäng på 32 matcher, fördelat på 12 mål och 12 assist. Matthews leder för närvarande målligan 2022. Det var veckans avsnitt av Bäst med Hockeyfönster. Glöm inte gilla, subscriba så ni inte missar när vi kommer med nytt material. Vad tyckte ni om det här avsnittet? Det får ni gärna skriva och kommentera. Så ses vi i nästa avsnitt. Säger tack för idag.